Onsdag och dags för Verisure-notering. Nya rekord för guldpriset inför kvällens Fed-möte och så kan Oracle bli storägare i TikTok. Varmt välkomna till Börsfrukost. Idag med ingen mindre än Elin Wiker vid min sida. Det är den 17 september och för en gångs skull fick vi inget all-time high på Wall Street igår, även om det var nära. Korta tankar där. Ja, det är väl bara att vi väntar några dagar så får vi nya all-time highs. Jag tycker det är bra att vi kanske får något avbrott i den här sviten. Däremot fick vi en rekordnotering i guldet strax över $3,700 per uns. I Asien hörde Baidu och utbombade elbilsbolaget NIO till vinnare nu på morgonen, upp 17 respektive 11%. Men den stora punkten i kalendern eller i nyhetsflödet är förstås Verisure som kommer sin intention to float idag. Som väntat, det har skvallrats en del om att det här var på gång. Idag fick vi besked, vi har inte alla. Vi har inte prospektet, vi har inte priset på aktien än, men ändå mycket att sätta tänderna i, eller hur? Precis, det känns ju nästan som att det här är ingen nyhet eftersom att vi har pratat om det så mycket och ändå under en hyfsat lång tid. Så nu är det helt enkelt att man officiellt bekräftar uppgifterna och att man är på väg till börsen. Inga detaljer vad det gäller tidsplanen eller som du säger teknisk kurs och så vidare. Men jag tänker att vi kan förvänta oss att nu så handlar det om dagar och veckor snarare än om månader tills vi får prospekt och att vi får Verisure till börsen här i Stockholm. Vi kan väl blicka här på, jag har en kursgraf på något som heter ADT, en amerikansk peer, konkurrent eller motsvarighet som har gått mycket starkt det senaste året. Kanske är det ett tecken på att investeringsaptiten är god för den här typen av verksamhet. Vi vet ju inte exakt detalj kring värdering på Verisure, men lite högre värderat än den amerikanska motsvarigheten, eller vart väntas vi landa? Ja, som jag har förstått det så handlar det om det och det, när jag kikar på, de släpper ju ändå en del siffror i det här pressmeddelandet. Där beskriver man bland annat att den justerade EBITDA-marginalen under då 2024 landade på 45%, men justerad EBIT-marginal var endast 24%. Jag är nyfiken på att veta vad som händer däremellan. Man växte 10% förra året och ARR då som med de här återkommande intäkterna växte med 11%, vilket är i linje med det här målet som Verisure nu har. Marginalen ska upp till 30 förväntar man sig eller hoppas och man vill växa då ARR med 10% och då att hela omsättningsbasen ska växa med men ungefär 1% lägre än det. Vi ska fortsätta läsa detaljer och spåna. Vi har en intervju med vd klockan 10 här på EFN på länk. Missa inte det. Men det här är lite av en återvändare till börsen. Securitas Direct hette bolaget förut en gång i tiden. Precis, år 2008 så köptes man ut av EQT och sen så sålde EQT bolaget till Hellman och Friedman som nu fortfarande är ägaren och det var 2011. Jag tycker det är kul att man skriver att man är stolt över sina svenska rötter och att det är ett naturligt steg för dem att ta då till börsen. Det verkar vara väldigt mycket nya aktier som ska komma ut på marknaden. Vad är det? Cirka 34 miljarder. Det används för att man ska få ner skulden. Det jag tycker är spännande är att det är två existerande då ägare i det här bolaget då. För att det finns ju fler än bara Hellman och Friedman i det här. Det är Alba Investments och Secure Holds Spain och de vill då öka sitt ägande som bestämt sig för att ta en del av det här. Kul för Sverige och Europa förstås också med en stor börsnotering. Väl till skillnad från Klarna då som noterades i USA. Detta trauma som faktiskt också skapar nyheter idag eftersom Klarna-aktier är på väg att ta över Flat Capital, ägarbolaget. Ja, det handlar ju om att Sebastian Siemiatkowskis bolag Double Sunday så får man tänka på McDonalds glass. Men de vill helt enkelt göra en apportemission och det handlar om att ta in Klarna-aktier in i Flat och det kommer då göra att idag så utgör väl Klarna cirka 2% av substansvärdet, men nu ska det gå upp till 96%. Så att det här är ju en typ av sidonotering helt enkelt för Klarna. En typ av tracker kan vi väl kalla det för att det kommer bli i så fall. Intressant tycker jag. Kolla in kursgrafen på Flat. Den har varit allt annat än platt på senare tid. Det här var ett bolag som fick en jobbig mottagande i början. Jag skulle tycka det var tråkigt att det här bolaget på sätt och vis försvann och bara blev en Klarna-tracker.
det har ändå varit ganska spännande, mindre svåråtkomliga techbolag som man har kommit åt genom den här aktien tidigare. Vi får se hur det tas emot av marknaden strax. BICO kan vi nämna kort. Rolf Claesson, nyss fyllde 80, lämnar den ordförandeposten i det här bolaget av hälsoskäl, säger han. Ny ordförande blir Maria Ranka, känd profil, bland annat chef för Stockholms handelskammare. Här har vi BICOs kurskrav för den som inte minns detta kompletta haveri. Det är ju ett bolag i storstädning. Kort vill jag nämna Integrum. Jag kan inte uttala det. Bud som drogs tillbaka igår och skapade ett stort kursdrama. Nu verkar det vara en hel del förvirring som pågår. Ja, precis. De släppte ju ett pressmeddelande här på morgonen där man menar att den storägaren som har varit Rickard Brånemark har lämnat in sina aktier för då Accept, men att någonting har hänt på vägen. Och jag tror att de skyller på Avanza, men Avanza säger till EFN att det inte är deras fel eller någonting som de har gjort som ligger bakom det här. Det blir intressant att se hur det utvecklar sig. Man nådde ju helt enkelt inte upp till Accept-nivån som var på 90%, men hade de här aktierna då varit tillgängliga, då hade man nått upp till det. Det ser ut att bli dagens vinnare också. Ni såg ju hattformationen vi tittade på nyss. Ni ser Integrum, om ni tittar i mitten längst ner till höger, aktien är upp 15-16%. Det låter ju som att man kan hoppas på att budet får ny fart om det bara var ett tekniskt missöde. Överlag mycket grönt på Stockholmsbörsen. Ser ni uppe till höger, Elin? Ja, precis. Det är glada dagar idag. Jag reagerar på Minesto dock som faller 40%, ser det ut som när jag tittar. Förstås på besked om en emission. Det är väl en fallerad småspararfavorit får man väl säga. Ja, verkligen så. Det är väl havsbaserad vindkraft tänkte jag säga, men jag menar havsbaserad kraft. Havsbaserad kraft är inte heller på modet. Det är därmed för att Capital verkar få grönt ljus från investerarkåren, upp 3% på det här beskedet. Nu naggas den av lite till dryga procenten. Stor utspädning värd att hålla koll på och nu är vi på minus. Det var en kort glädjeyra i den aktien. Handlas kring nollan just nu. Vi kan väl titta, AstraZeneca är ner 0,5%, inga stora nyheter, ett par forskningsresultat där. Vill jag inse Securitas här för att hålla kollen på säkerhetsbransch förstås. Rör sig mer i Truecaller ser det ut som. Ja, Truecaller tycker jag verkar återkommande favorit bland mäklarfirmor på stan. Nu är det ett par analyser som bidrar till den här köpreka, som bidrar till den här uppgången. Truecaller är en av de mest omsatta aktierna också efter Saab Investor och Volvo. Fortsatt uppgång. Vi tar en titt på pianot som jag tycker så mycket om att visar att många aktier går starkt. Vi har bland annat Boliden och Astra som jag nämnde till höger på nedgångssidan. Saab som vanligt mest omsatt bland vinnarna. Bland vinnarna kan vi också titta på den svenska kronan emot dollarn fortsatt förstärkas 9,24. Strax under får man betala för $1 idag. Apropå USA vill jag nämna TikTok och Donald Trump. Det verkar som att Oracle, ny favorit, inte bara på börsen. Larry Ellison var ju en kort tid världens rikaste man efter en stark rapport i förra veckan. Oracle är del av ett konsortium som ska ta över TikTok. Ja, jag tycker det är väldigt spännande. Jag sa ju till dig igår att det känns som att Oracle har blivit Trumps nya favoritbolag eftersom de får alla de här möjligheterna. Det har ju varit lite prat innan när det varit diskussioner om TikTok att då Oracle skulle ha någon typ av del utav det. Man var ju rädd att de skulle ryka på det, men nu är det helt enkelt så att man får fortsätta och då helt enkelt kanske bli en stor ägare. Det handlar ju då om att man skulle få använda eller tillhandahålla då lagring för deras användardata som man då var rädd att det inte skulle bli. Vi kan väl tillägga att amerikanska investerare verkar vara glada. Vi tog en titt i Bank of Americas Fund Manager-enkät där likviditetsnivåerna sjunker till 3,9% och aktieallokeringarna är på 7 månaders högsta. Alla vill äga börsen. Tilltron till global tillväxt ökar också kraftigt. Kan vara värt att ta en contrary-position där kanske nu när alla tycker lika. Kanske blir också kvällens Fed-besked någon slags crescendo för den som tror på en återhämtning eller korrigering. Väntas förstås en sänkning. Någon tanke där, Elin?
att det hade varit otroligt förvånande om vi inte fick en sänkning. Allting är krattat för. Det som blir spännande att se är väl alla turer som har varit då bland Fed-ledamöterna och den här nya ledamoten som kommit in tillsammans då med Lisa Cook som förväntas rösta. Kan väl även nämna då att Trump ska ju till Storbritannien nu och befinna sig i Windsor Castle. Men det kommer ju också då besked från bolagssidan att bland annat då Microsoft väljer att investera 30 miljarder dollar i då Storbritannien för att helt enkelt AI i framtiden. Ja, i framtiden. Många hälsovårdsbolag har däremot avstått från Storbritannien, klagar på dåligt investeringsklimat i landet. Hörrni, vi i EFNs glada rike fortsätter förstås sända klockan 10. Som sagt, Very Sure klockan 5:08 ikväll livesänder vi Fed-beskedet, eller vi tar emot det med en panel utav mustaschprydda män. Jag säger inte mer än så. Titta då så får ni se. Och så Börslunch förstås 11:45 som vanligt. Tack för oss, vi ses snart igen.